Joel Dalton. Burk använder sig. Ja, men precis, precis. Jag vet vilka du menar. Wesper, nu kickar vi boll. Det gör vi. Då ska vi se här. Nu kör vi. Jag har gjort min research. Jag vet vad spelet går ut på. Vi ska spela en hel jävla liga på typ 30 matcher. Och sen är det något snabbt slutspel och grejer. Retrobär har kört det här, så jag gjorde min research. Vad målet med spelet är. Spelet är även på tyska, eftersom att det bara släpptes i Tyskland utanför Japan. Och jag har kollat upp vilket lag som Mr. Summer här spelar i, så vi kan spela hans lag. Så får vi se. Spelet går ut på vinna. Jajamän. Som de flesta spel gör. Man ska vinna. Tommy, god kväll. Instämplar klar. Goliat, instämplar klar. Välkommen du också. Så det vi har listat ut. Långa bollar på bänk. Vi ska inte spela training, för det är training. Vi ska inte spela superstar, för det vet jag inte vad det är. Jag fattar inte riktigt vad det var. Vi ska spela liga. Nu jävlar kör vi liga. Om jag förstod det hela rätt så spelade... Det här spelet... Det stod något årtal på tv-skärmen. Och jag fick för mig att när jag kollade på han är, vet du, född 1967 den 5 september i Dresden, dåvarande Östtyskland, Mattias Sammer. 93-98 så spelar han i Dortmund. Det måste vara det där. För det heter Borussia Dortmund. Det måste vara den. Innan så spelade han i Stuttgart. Ja, det är ju den. Åh fan, vi måste ta reda på när det här spelet släpptes. Japp, i Dortmund. Ja, men om jag tar Dortmund. Det är Bundesliga, vad som fan. Vad händer om vi kollar när det här spelet släpptes? Och då går man till, vad fan heter den sidan? Den heter Movie Games. 95? Verkar de släppts? Ja, och 95 spelar han. Från 93 så spelar han i Dortmund. Och ja, men vi stod 97. Jag tyckte det stod 97 också. Celsius. Så vi tar Dortmund. Jag antar att det blir bra. För han är på omslaget, så varför inte? Och här, ja men precis, här är vårt lag. Och här frågade jag Emily. För jag ville bara se hur det såg ut här, förra veckan när man startade det här spelet. Då får man upp den här menyn. Vill du byta spelare? Men det vill vi väl inte göra. Det känns för krångligt. Alltså vi vet att vi har Mattias Sammer med oss. Men är det någon som kan någon Bundesliga-spelare från 97 som vi absolut ska ha i laget, som inte är 96 års bästa spelare, Mattias Sammer? Vad som fan, Wesper? Kinsman. Vi kan ju experimentera lite. Så... Ja, men precis. Vill jag köpa spelare? Så om jag tar ja, då ska vi välja vem vi ska byta bort. Vem ska vi byta bort? Jag tänker inte byta bort Mattias. Ah, belysning. Willkommen aus der Reste Fussball. Oh, herregud, vilket långt ord. Så vem ska vi ta bort av truppen? Är det här bänken eller varför de blåmarkerade? Eller ska vi bara köra? Jag vet inte ens om spelarna har stats. Det kanske bara är waste of time det här. Ja, precis. Det är förnamn. Det är bra med rysning. Gött att höra. Det känns som vi... Tjena, Texas. Där kom den. Fisken. Rakt i SPJs feja. Som jag missat när man är chattraken på. Nej, vi kör på, va? Jürgen, bra spelare. Ja, men det här är ju vårt lag. Vi kör. Start. Hinrunde. Vad är hinrunde för något? Jag kan inte ett ord tyska. Ja, nu är det datorn som styr här.
Team Auschwall. Vad betyder det då? Hamburg. Ja, oh, här är motståndaren. Och vad betyder pilarna här då? Upp, höger, upp, höger, ner. Lagval, ah, tack. Åh nej, nu har vi sån här igen. Ja, men precis, det här borde vara formen. Men, återigen, alltså ska vi ersätta... Ska vi typ, om vi flyttar Lars med Steffen, ja. Och så tar vi en Bodo. Nej, Mattias han ska spela. Det är skit, jag fullständigt i han. Han är världens bästa spelare. Och så har vi en uppåtpil på Manuel där. Sätter vi han på där. Kanske? Och påminn mig, hur spelar man fotboll bäst? 4-2-2-2. Nej. Ja, det är också sant, Wesper. 4-2-4. 4-3-3. 3-3-4. Det är ändå ett tv-spel. Så 3-3-4 känns ju bra. För att ha mycket anfallare som vi kan passa till. Tänker jag. Tjena trådmusik. Välkommen, fy fan, Lakers, och vi vinst i natt, vet du. För Nets. Jävla fint. Det trodde jag faktiskt inte de skulle ta. Nej, vi kör 3-4 där. Jag slänger in min veto. Ja, Kyrie och Claxton, vet du. Jävla vad de bär laget, det är helt sjukt. Helt sjukt. Gegen. Hoppas allt är bra då, trodden. Nej, precis. Nu ska vi se. Hur spelar man där? Okej, vi är... Okej. A-knappen. A verkar vara skott. Är det B som är passar då? Vad är det nu? B, nej. Ja, men ge fan är det där? Grebe. Karte. Nej men, fiskespelet är klart, vet du. Vi lyckades fånga den här jävla fisken till slut. B verkar vara pass, eller? Svårt att se. Ja, det var gult kort på de töntarna. Nej! Vänta nu. Man slidar på B, okej. Ta bollen va? Gelbe, ja, här. Preppa lite minipizzor. Ja, men här är det fint, vet du. Alla fotbollsspel har ju väldigt olika mål. Även om det i slutändan är att man ska vinna. Men det här spelet verkar vara en hel liga. På upp mot 30 matcher. Så det betyder... Fördelen med det är att vi kan ju förlora några matcher. Och även avancera i spelet, så att säga. Så även om vi är dåliga i början så kan vi ju fortsätta. Ja, Hi-Fi Rush är superbra. Jag är inte klar med den. Men det är verkligen fantastiskt. Men nu ska vi se. Nu måste vi börja lista ut hur vi ska göra mål. Vi ligger under. Så om vi springer typ här någonstans. Och så skjuter man typ så där. Nej. Oh, fuck. Det där blir vår. Det blir hörna. Nej. Va? Slutsar inte den på hand? Alla fotbollsspel vi någonsin har spelat har vi kunnat hitta någon ostig straff att göra mål på. Annars hade vi aldrig vunnit. Hopp. Va? Nu kunde jag missa den. Nu kommer de göra mål igen. Åh, icke så mycket. Okej. Vi fortsätter sparka. Nej, okej. Väldigt Mega Man-aktig musik. Jag tror jag har sagt det förr när vi har spelat fotbollsspel. Nu kommer jag glidtackla han när han kommer här. Nej.
Nej, jag styr den som är på bilden typ. Det är ingen sån här klassisk pil du vet som... Om vi springer lite snett så här, så försöker vi dodgea han när han glidtacklar. Och så skjuter vi där kanske? Nej, jag var för långt bort, okej. Okay. Måste bli bättre på att göra mål. Hopp. Så länge vi kommer in i spelet. Så. Alltså det verkar som att de spelarna vi inte styr, Celsius. De är liksom inte ens med i bilden. Jag blir den spelaren. Fan, rött kort på nära. Alltså. Ja, alltså där var det lite svårt att förstå vem jag styrde faktiskt. En minut kvar. Så länge de inte gör ett mål till här nu. Så är det lugnt. Där vet du. Ja, håll borta bollen så försöker vi peta in ett mål. Nästa halv. Halvtid lär ju det stå för. Vi ska göra mål neråt. Vad nice att det stod så där i början. Det var kul. Nu ska vi se här. Antal av spelet baserat på säsongen innan släpptes. Då vann Dortmund. Så de borde ha rätt på spelet. Nice. Jonsson skriver. Jag tror du satte en utespelare i mål. Den står som TV. Ah. Ja, det kan ju ha gjort att vi presterar sämre i mål, ja. Min profilbild. Den här pixliga. Den har en polare gjort. Den här... vad heter den? Den har så här CP-färg, va? Whoop. Men nu ska vi se här. Jo, A. A är den långa sparken. Hur fan ska vi komma ihåg det? Ja. Det verkar ganska bra att springa med bollen. Tiden går jävligt fort i spelet. Där ja. Nej! Fan att de hann göra det där målet på oss. Det här var en bra pass. Vi springer lite med han. Vi skjuter upp så hoppas att det står någon spelare här och följer upp den passen. Nej, då har vi förlorat den första matchen. Men som sagt, det ska vara en säsong. Flygare målvakt. Ja, precis. Okej. Okay. Tycker det känns som att spelarna är olika snabba. Vad händer om vi springer så här då? Hopp, hopp, hopp! Vi behöver hitta en bra vinkel för mål där. Slalomboll, ja. Ja, det ser ut att funka bra. Nej, fan, jag trodde att jag hade. Oh, jävlar att vi inte fick någon sorts frispark eller någonting där till våran nackdel. Nej, de kommer peta in ett mål till här. Hopp.
Nej, sen stod en utspelare i vägen. Okej, okay, så vi lärde oss inte göra mål i första matchen. Ja, det står ju där vem som har bollen till och med. Där vet du, förlorare. 3 PK, PK1. Penalty kick. Eller? Ja, såklart. Det stod 1-1 där, ja. Precis, och då ligger vi på plats 13 här. Men det är skitsamma. Ja, de släppte dem, Goliat. Släppte dem i Europa. Hallå, tjena Rospiggen. Tack för prenumerationen. Välkommen. Ja, så i Helmut våran... Nej, det här är datorn. Ja, vi får se deras där också. Så våran... Så TV står för målvakt då, eller? Ska han vara längst upp? Eller var det Stefan som var vår första målvakt? Det borde det ha varit, eller? Tror du så att han utspelade mål när de bytte från spelarna? Det står TV efter borde vara målvakt. Så, men vi borde ju ha den målvakten som är piggast i mål. Torvakt, ja ah, precis. Ja, vi har precis börjat Rospiggen. Mattias Sammer är ju... Det släpptes i Japan och sen släpptes det exklusivt i Tyskland utanför Japan och baseras på Mattias Sammer där som var den bästa fotbollsspelaren i världen 1996. Här ska vi spela en hel säsong på typ 30 matcher. Vi har redan förlorat den första matchen, men jag tror så länge vi kommer in i spelet så behöver vi inte vara så oroliga för att vi förlorar den första matchen. Vi kör sådär då, 4-2-4. Det kändes som att det kanske saknades någon försvarare. Hur är läget själv då, Rospiggen? Ska vi se, vi gör mål uppåt. Vilka är vi? Vi är de ljusare. Ja, snälla, gör inte mål där inte. Stefan Klos. Så Stefan, ja precis. Nu satte vi den andra snubben i mål för att han... Stefan hade en dålig dag. Och han hade en bättre dag än andra. Där, skitsamma. Får de hörna va? Men då verkar det ändå vara riktiga spelare, eller? Så den här slalombollen funkar då? Om vi springer slalom hela vägen. Nej, vet du. Nej! Okej, okay. man kan komma en bit med slalombollen. Nej, snälla, gör inte mål. Jag skulle vilja... Jag skulle så gärna vilja... leda en i en match lite så jag bara får känna hur det känns. Det går i alla fall att kontrollera spelarna här. Till skillnad från andra fotbollsspel vi har spelat. Och där, vilken jävla pass. Det är helt sjukt. Nej, hur fan ska vi ha mål? Det blir nog så jävligt bra. Vad roligt. Nu springer vi. Vi passar. Vi chansar på att det står någon där. Sparkar med smalbenet. Nej! Vilken jävla räddning. Jag skulle... Ja, det blir bra ändå. Kom igen då. Nej, hur kunde han missa den? Hallå? Oh shit. Jag ska kolla den där i halvtiden belysning. Hopp. Nej, sparka. Alltså
Spelkontrollen är bra, den kan vi inte klaga på alls i det här spelet. Musiken och grafiken tycker jag levererar än så länge också. Så den enda pusselbiten vi saknar nu är möjligheten att göra mål. Men om man springer här ute då. Försök ta mig då. Ja, du ser. Ja, vi körde det här Tasmanian Story också. Rospiggen. Ja, det var rätt kul faktiskt. Det var väldigt konstigt typ första halvtimmen. Men sen gillar jag upplägget alltså. Det fanns ju, läste man i manualen så fanns det ju ett mål med spelet och inte bara ta high score. Så vi lyckades målet och fick se ending scene och allting. Så det var kul. Nej, inte mål nu. Oh, tack. Oh, jävlar vad länge vi kunde hålla bollen där såg jag. Ja, nej. Nu ska vi läsa en belysningskommentar istället. I detta spel finns det två mål. Alltså. Laguppställningen låter lite som en ny chef kommer till en jobbavdelning och styr upp. Jasså, du har varit målvakt hela tiden. Ja, men du är anfallare. Vilket vi ska åtta av. Utanför övrigt. Anfall är bästa försvar. Ja, men lite så. Tjena, error. Var ett och Tasmania. I detta spel finns det två mål. Ah, i Tasmania, eller... Alltså... Tasmania loopade så man kunde ta high score. Men man skulle samla djur. Genom att hoppa på fiender. Eller ramla ner på fiender. Och då kunde man... När man hade samlat de fem djuren på de 10 banorna. Så kunde man få ending scene, så att säga. Hoppas jag svarar på din fråga. Jag är förvirrad av mig själv där. Oh, jävlar! Ja, det låter bra här. Jag försöker lista ut hur jag ska göra mål här. Menat som en ordvits. Jaha, okej. Ja, den gick rakt över huvudet på mig. Men det brukar de göra. Och där, nej, nu! Där blir spelarna lite förvirrade vem som ska ha kontrollen, så att säga. Över vad vi ska göra. Ohohoho. För när det är en spelare på skärmen, då springer han, då är det han vi kontrollerar för att få tag i bollen. Men när det är två spelare på skärmen, åh jävlar. Då är det stor förvirring bland AI:n liksom, vem man ska ta över och sådär. Nej, fan, jag trodde jag... Sluta. Tack. Åh jävlar, det är inverted när man... Okej, när jag tryckte till vänster så siktade han till höger och tvärtom. Sjukt förvirrande. Kan vi bara få över bollen till... Jag behöver lära mig att göra mål i det här spelet. Nej, men snälla. Behöver vi mera mittfältare, eller? Nej, fan. Det finns... Så länge fotbollsspelen är gjorda på Game Boy, så är de alltid bra. Är de konverterade från exempelvis PC eller Super Nintendo så är de värdelösa. Så det är mer den generella åsikten är de som spelar in allt blir skit på Gameboy. Skulle jag vilja påstå. För det efter 6 år på Twitch så har jag lärt mig det. Att det finns inte mycket kärlek för den här lilla gråklossen alltså. Vi har några här i chatten, inklusive mig själv som älskar Gameboyen, men den skrattas och pekas åt så fort möjligheten finns. Ja, Football International var helt otroligt bra. Och det här... The National Superstar Soccer. Det var riktigt bra. Av Konami. Okej, det ser ut som vi kan
kanske går till straffar. Så jag har fortfarande inte gjort en annan mål, men ja, just det, Nintendo World Cup finns i The Game Boy, så det är riktigt bra. Nej, det blir över, det blir förlängning först, såklart. Ja, det är därför vi har emoten. Bra för att vara Game Boy. Det är sammanfattningen av den här streamen. Den var rätt bra för att vara Game Boy. Ja. Ja, men det är... Nej, fan! Så gör de mål igen. Ja, men så är det DMG. Alla, det är ingen som tycker om Game Boy. Det är liksom den konstiga kusinen man aldrig hälsar på vid den här familjemiddagen. Okej. Tungt med två förluster. Men vi ligger sist i tabellen, men det kommer gå bättre alltså. Annars får vi snällt börja om efter typ 15 förluster eller någonting. Så sätter vi tillbaka... Ja, Stefan har en dålig dag, men det skiter vi i. Han ska stå i mål. Mera mittfältare då. Men jag tror på den där alltså. Jag tror på den. Ja, den är ju kraftfullare än SN Celsius. Till och med. Ja, Rospiggen. Det är ungefär det jag sitter och väntar på också. De har varit väldigt aggressiva. IMM-belysning. Matlagningslurka på. Oh, jävlar. Fan, så gör de mål direkt. Ja, exakt. Slalomtekniken. Funkar bra. Förlorar vi de 10 första, då kan det typ vara värt att starta om. Men innan dess... Ja, men precis. Slalomtekniken här, den är ganska vass. Och så kan vi reposera... Ja, men kolla. Vi dribblar bort dem som om det inte fanns någon morgondag. Okej. Okay. Nej, men skjut då! Vad hände? Han tog den. Man är långt ute... Okej. Det ska nog vara ganska långt ute på kanten och skjuta snett in. Eller? Slalomtekniken är ju grym alltså. Jag vet inte vad som händer där. Känns som AI inte riktigt hänger med på. Passar vi till han? Nej, jo. Jävlar vad det laggar då. Och så skjuter vi typ där! Nej. Ska vi vara med på mitten? Nej, men skjut då! Okej. Jag vet inte hur jag gjorde det här målet. Men slalomtekniken är ju gyllene. Ja, det var ju fan dagens första mål. Och det är ändå hyfsat... Oh, han här var snabb. Oh, jävla. Julio, vet du. Ja, oh, kolla här då. När spelaren är så här snabb, då hinner vi till och med springa ifrån. Oh, jävlar. Nu händer det. Kan Julio göra mål då? Det är frågan. Eftersom att jag inte ens vet hur jag gjorde mål förut. Vad händer? Och vi får inte lov att springa fram och stå i vägen för dem. Alla FIFA 94. Om vi springer på mitten här då. Nej, fan. Jag fick inte iväg skottet. Ska jag masha på A-knappen? Eller ska jag hålla inne den? När jag ser nära målet. Man ska masha. Okej. Okay. Och vad var vi där?
25% in på målet. Ledning. Mycket bra, Celsius, att du påminner om slalomtekniken där. Jag hade nästan glömt bort den. Stefan i målet. Jävla legend. Nu springer jag. Det där var 25% på mitten. Och så gör vi sådär. Och så gör vi sådär. Och så mashar vi. Okej. Tre mål på raken. Alla kan ha tur. Men jag tror att lite av hemligheten ligger att jag trycker på A-knappen flera gånger och inte bara en gång. Det var lite för självsäker. Säkert. Det är inte säkert att vi vinner ändå. Vi måste bli bättre på det mål. Skitsamma, nu leder vi. Nu kan jag slappna av en liten smula. Hur är läget med alla den här veckan? Jag snackade i Discorden snabbis om att vi är några som har spelat Hi-Fi Rush. Asnice spel. Trådmusik kom in här och sa att han var klar. Jag är inte riktigt klar än. Och jag började spela Mario Rabbids nya på Switchen också. Jag köpte det på Black Wii och nu äntligen kunde jag inte, eller jag kunde inte hålla mig längre. Jag var tvungen att sätta igång det. Och det är faktiskt jättebra. Där vet jag inte varför jag inte fick iväg i skolan. Och så har jag och Emily börjat kolla på Wednesday på Netflix. Den är en fantastisk skådespelarinsats av Wednesday. Skådespelaren minns sagt. Ja, men precis, Rospiggen. Jag kommer ihåg när CD-on bland annat sålde ut det för typ 150 spänn eller någonting. Så det kommer garanterat. Kul att du säger det, för Victors bror sa exakt samma sak när jag sa till han. Fan, Mario Rabbids är nice. Och han bara, jag väntar till det är snorbilligt, för det kommer att bli en dag. Ja, Infernax är jättebra techbox. Och du är klar med det också. Det var ett spel som jag tog alla achievements på. För du kunde ju låsa upp lite andra karaktärer och grejer och sådär. Så Infernax var väldigt bra. Kom ju på Game Pass och sådär också, så helt plötsligt så hade man det bara där. Ja, just det, digitalt har jag ju sett att de där har varit jättebilliga nu när du säger det, Rospiggen. Faktiskt. Hur var Dead Space-remaken, Celsius? Jag är ju jättesugen på den. Men det känns också som ett spel som kommer droppa i pris typ när som helst. Eller i alla fall till sommaren borde man kunna få det för små potatis ungefär. Och Last of Us 2. Ja, har vi väl Last of Us-biten kanske. Folk verkar ju helt tagna av avsnitt 3 här nu som kommer ut i veckan. Ja. Jo, men precis vad jag spelar. Antingen så köper man spelet på release för att man har väntat efter det. Och verkligen, verkligen är sugen och bara, nu ska jag spela det. Eller så köper man det när det är billigt. Som är i remaken, de har inte tagit bort något. Bara lagt till. Ah, nice. Oh, men jag är precis där du är, Techbox. Jag vill inte betala fullpris för det just nu. För att jag vet att det kommer bli billigare. Och jag har annat att spela också. Alltså, jag har varit så sugen på Fire Emblem till Switchen att jag knappt vet vad jag heter. Men nu är jag på väg hem. Till brevlådan. Eller ombudet kanske heter det. Okej, nu ska vi börja se om man kan maska i det här spelet. Nu när vi leder så här mycket.
Kan vi maska? Vad händer om vi springer runt i ring så här? Första spelet Tommy spelade jag när det kom. Tyckte det var jättebra. Och Sparks of Hope köpte jag på Black Week. Så det är Sparks of Hope jag spelar just nu. Kolla in den här snubben. Ja, Tunic är jag sugen på också. Den ligger på Game Pass. Så den kan man spela där. Det här är varför Mattias Sammer är världens bästa fotbollsspelare. Inte en jävel kan ta bollen från honom. Har du spelat något av Mario & Rabbids-spelen, Tommy? Det såg ut som att målvakten gjorde... Ah, skitsamma. Vinst! Det skålar vi på. Haha, det är ingen dålig. Där vet du. Gevonnen! Det står i bakgrunden egentligen. Vater mitt A. Vad betyder det? Så ni är för jävla dåliga på det där med Game Pass. Ja, så kör man bägge Celsius. Vid. Aha! Ja, att man trycker på knappen A. Tack. vi har första spelet, men inte andra spelet. Nej, men det är kul. Där vet du, Demund, vad stod det för? Dortmund. Klättrar upp till plats 9 i tabellen, vet ni. Motståndarna, skiter vi fullständigt i. Stefan, han är på toppform. Vi kör hårt. Den här. Speldag 4, kanske det står. Blubb! Brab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 . Vi börjar med slalom direkt här. Det finns ingen anledning att inte göra mål. Om vi kan göra mål. Hopp. Nej. Såg ni Twitch Prime / Amazon Primes reklam som kom nu i slutet på... Eller som kom typ den här veckan. De visade att Amazon Prime älskar Elden Ring och ett spel till. Fan, vilket spel. Det var ett ganska stort spel också. Så folk tror att nu i februari kanske man får Elden Ring på Amazon Prime. Eller Twitch Prime eller vad det nu heter. Tjena Quid! Hur är läget? Välkomna till tyska Bundesligan, eller vad sa vi? Slalomboll är den bästa bollen. Jag har lärt oss att dribbla bort motståndarna här. Nej! Ja, men då är det 34 matcher. Jag får mig att Reta Berra kom fram till att det var en hel säsong. Jag såg att han spelade en jävla massa matcher i alla fall. 37 månader, lika länge som en elefant är gravid. Jävla vad fint. Tack för dagens trivia, Quid. Och tack så jättemycket för donationen. En match tar 10 minuter ungefär. Hur länge spelar vi då? Då tar vi 6 matcher i timmen. Ja, men 5-6 timmar. 6 timmar börjar det här ta då. NBA är 82 matcher för en säsong. Precis. Va? Vänta nu. Kan vi göra mål sådär? Hur fan orkar de? Ja, men de där lönerna så Celsius.
Det var en match jag såg med Brooklyn i november. Det var mycket, då var det mycket skadade spelare, vet jag. Så de tog in veteranen Patty Mills. Han är väl 13-14 år i ligan eller något sånt där. Han kom in och gjorde 3 poängare. Och då sa typ kombinatorerna, ja. Nej, men då har han gjort vad hans kontrakt har, liksom vad han får in det här på den här säsongen. $9 miljoner. Det var de 3 poängarna han behövde göra, så han har tjänat om $9 miljoner. Oh. Nice. Nice att vara NBA-veteran. Sitta på bänken. Få in lite 3 poängare. Så då tror jag man pallar 82 matcher. Ja, det är 100 000. 100 000 per match. Eller vad fan blir det? $10 000 per match? Nej. Mycket blir det. Min matte är off när jag försöker dribbla bollen här. Eller hur? Du skulle tagit WNBA. Baseball har 162 matcher. På en säsong. Det är ju varannan dag. Det är ju helt sjukt. Fan, för att få ihop det spelschemat och grejer och vilka jävla roadtrips de måste göra. Alltså när det är typ så här borta matcher. Aha, halvliga, skitsamma, vi leder. Även om vi leder med 3-0 så är jag inte riktigt säker på. Det är inte så att jag kan göra mål på kommando, så att säga. Men. Gerbe. Och det tyckte ni var mycket. Ja, precis. Allt är relativt, va? Ja, där var det 2 pers framför han, så det var lite. Här har vi Mikael, vet du, han käkade för mycket kebab igår, han orkar inte springa. Eller apfelstrudel, ursäkta. Kommer Manuel här istället, jävla snabb han är. Han bara trycker på fel knapp också. Tjena ostmackan! Välkommen till Mattias Sammer, vet du. Jag har lärt mig att det är 1996 års bästa fotbollsspelare i världen. Ja, men det här är bra. Spelkontrollen är nice. Musiken, grafiken är tipptopp. Jag tror vi ska spela en hel säsong på typ 30 plus matcher. Låter familjekalsone, ja. Minst sagt. Så vi lyckades upptäcka att slalombollen här är jävligt bra när det kommer till att avancera. Det går typ att passa och sådär, men slalombollen är för bra. För bra straff. Så jag vågar nog säga att det är ett av de bättre fotbollsspelen. Kanske inte. Kan nog platsa på topp 3 än så länge. Hopp. Ja, men alltså det var väl. Var det vad heter företag? Är det Tomy eller någonting som heter? Det är sån klassiskt. För det är Japan exklusivt där från början. Det hette ju typ så här J-Stars eller någonting. J-League eller så. Och sen så vart det ju till Tyskland kom det då med Mattias Sammer brandet. Och det är som vi brukar säga i Osmackan att fotbollsspel som är gjorda för Gameboyen är ju typ alltid jävligt bra. Medan konverteringarna är de som är inte bra. Åh jävlar, alltså här har vi han. Bästa spelaren i världen. Men det märks att han är. För man får se mellan match, eller jo, mellan matcherna hur de mår rent fysiskt, verkar det som. Så det kan nog vara vettigt att sätta dem på bänken som är trötta. Jag lyckades sätta en utespelare i mål. Och så här, kolla, nu är det 2 minuter kvar här. Det går typ att maska så här. Det är helt.
De kan typ inte få tag i bollen så. Finns det en som lagar skador. Han har kontrakt för säsongen 28-29. Åh jävlar. Smart. Så vi förlorade de första två matcherna på säsongen hos Mackan. Och nu har vi vunnit de två andra. Så vi borde kanske, borde ligga sexa i tabellen. Jajamän, sexa. Vi måste få Emil att till slut bygga repair tool. Skada hennes bas. Ja. Tjena Emil, jajamän, fiskespelet är klart. Mattias Hammer spelar för två landslag. DDR och Tyskland. Vadå, samtidigt eller vad? Ja, här har vi J-League Big Wave Soccer. Så heter det. Jag hade kvar Moby Games-länken. Ah, den slutar finnas. Ah, tack Osman. Nu ska vi se. Så här då, Osmackan, verkar det som att vi har koll på spelarnas hur de mår. Så tekniskt sett så borde ju Julian stå i mål, för han är ju piggare. Marco är ju lite trött. Och han är VT. Men vi har ingen pigg VT. Vad har vi där då? Andy. MF. Sätter vi in en pigg MF. Manuel ST. Sätter in en piggare ST. DDR5 som gäller. Ja, men det där blir väl bra. Jag vet inte om det där påverkar något. Fast vissa spelare är ju snabbare. Det har vi absolut märkt. Men G, vad betyder gegen? Är det typ play? Mot, aha, tack. Hej Kurt, han är snabb som tusan. Hopp! Där! Mm. Jag tycker det är enklare att göra mål uppåt alltså. Och vi börjar alltid att göra mål uppåt. Så det är fan viktigt att få in de här första målen. Motståndarna, Ostmackan, får gula kort lite då och då. Jag har aldrig lyckats fått ett gult kort. Så nu kommer jag få ett rött kort här snart bara för att jag sitter och jinxar. Men det här är ju en pigspelare. Han har inte käkat en familjekalzon innan matchen. Ah, hej Kurt, han är på bollen igen. Han ska göra hattrick. Han ser inte det. Tjena Malin, hallå i stugan. Tack så jättemycket för prenumerationen. Hur står det till? Spelar du någonting nu förresten Malin? Vi satt och snacka om vad vi spelar här när streamen började. Lyssna på det här, Osmackan. Det här är faktiskt ganska, ganska roligt sammanträffande. För vi och våra grannar här i Garpytan. Min gamla gamechef och det är min nuvarande chef. Och Kerstin som är Emilys arbetskamrat. Vi har haft ett litet uppehåll nu med höst och jul och grejer och så här. Men vi har ju lagat landsmiddagar till varandra. Så att man kort och gott drar namnet på ett land. Och sen så ska man då laga mat till de andra med temat från det landet. Så jag vet att jag och Emil har haft Spanien. Vi har haft USA. Vi har haft mer länder. Och vi har blivit bjudna på Ryssland och grejer och sådär. Och nu på lördag ska vi äta mat hemma hos dem med tema Tyskland. Eller tysk mat. Så jag vet, kanske står en currywurst eller tre uppdukade där. Så det är ganska kul att det blir samma vecka som vi spelar Mattias Sammen. Island, ingen koll på Islands matkultur alltså. Ja, men vad fan, det stod en av våra egna spelare mitt i vägen här. En kultur på bollen. Du,
Jörgen. Kom nu sen från ett träningspass. Kör igång Shadow Tomb Raider. Inte haft tid, lust att köra vidare. Nej, men det... Jag har haft en liten, alltså, så här... motivationssvacka när det kommer till spelandet också. Men... Eller offstream då, så att säga. Men tack vare Hi-Fi Rush och Mario Rabbids nu så har vi riktigt spelsugen igen. Oj. Finns det något annat sätt? Error. Hi Alexa! Welcome to the stream. Welcome to Mattias Summer. Det är jobbigt när det är i Mexiko. Ja, fast en arbetskamrat var i Mexiko förra året. Extremt mycket pannkakor och mackor åt dem. För hon uppskattar inte stark mat heller. Det är bara att laga pannkakor, vet du. Dortmund en Bayer Leverkusen. Ja, yeah, it's Dortmund. We took the team that Mattias Summer is playing in. Let me see if we can score a goal here. Boing! Nej. USA är så... Ja, vi gjorde faktiskt... vad heter det? Vad gjorde du, Emily? Philly cheesesteak. Tror du? Ja. Då kollar vi på lite YouTube-historia om hur Philly cheesesteaken kom till och grejer. Och... Så vi kan berätta för dem. Det var någonting i stil med, gör något... När de uppfann Philly cheesesteaken var någonting i stil med, vi vill ha något roligare än korv och bröd. Och så kom den till. De började sälja något annat. Fan, det här laget var... Känns som de var klurigare. Alexa is checking in. Hope you're having a good week so far, Alexa. Oh my god. Seems like a lot of our players are really tired. Come on, take them. Ooh, no. I'm trying to score here, but let me see now. Yeah, they're. It's like they have adapted to the strategy. If you can call this a strategy. Huh. No. Ja, jag såg att han hette Hans Peter. It's been alright so far. Great. Ska lägga barn, duscha, förbereda. Ja, men tack så mycket Malin. Vi ska köra typ 30 matcher så du vet hur du kommer se ut här de närmsta timmarna. Imorgon också förmodligen. Ja, men kom igen då. I can't football. In video games, yeah, I'm kind of the same. I've learned to enjoy Game Boy football games. At least the ones that are programmed and or made for the system are usually very good football games. But if it's a port of like a SNES game or a PC game or whatever, then they are usually not that good. Yeah, we're gonna win this one. I didn't score a single goal in the second half. I actually tried, so that's not good. Because we should breeze to the games here. But I don't know if that team maybe was better. Do.
they usually end up acquiesced in. I made a lot of corners. Fourth place now. Bremen. So, let me see here. Yeah, we got a... He's gonna take a break. Frank. Yeah, he's gonna take a break. Stefan is gonna take a break. Yeah, Manuel was good in another game, maybe. Andy. Yeah. Should be good enough. And you can't type, apparently. Alright. Let's try and take a quick lead here. Bremen stad i norra Tyskland belägen i Bremen. Staden är mer än 1200 år gammal. Jaha. Oj, vad händer? Jag tryckte bara på start. This player, he's like the best player we got. He scored 2 goals in the game before this, just because he was super fast. Hup. Oh yeah, there we go. Jürgen. Jävlar. Ah, han är lite seg i Mikael här, vet du. Han har bra bollkontroll, så det gör ingenting. Kom igen då. Nej. Det är så svårt att förstå. Och Manuel, han har gjort mål för. Manuel! Nej. Nej, ah, tjena Tippet. Fisken. Den är omtryckt. Den är bra. Elfmeter. Ursäkta. Men god kväll Tippex. Tack för vitsen igen som sagt. Aha, okej. Det lät så kul bara. Nej. Tåbollen för fan. Inte bra. Jag har lyckats bli sämre på spelet nu de senaste 2 matcherna. Yeah, the music is very Mega Man, Alexa, I'd say. It's a really good tune. It's the same tune all the time. But I'd rather have this tune than no tune at all. Det är Rosbyggen, va? Jajamän. Tjena Tirelord. Ja, men det går framåt. Rosbyggen, välkommen som chattrake också, för tusan. Ja, men det går framåt, Tirelord. Vi lyckades göra 6 mål i en annan match, men nu lyckas jag inte göra ett enda mål. Jag vet inte om jag övertänker min positionering. Okej. Okay. Very sunset. Yeah! Yeah, the music is... It's really good. Alright, so we... have one more attempt here in the first half. I'd really like to score a goal here. Oh, no, too far away. Oh, stupid. Yeah, so we're doing a full season with about
30-ish matches. So a single loss here and there isn't a huge problem, really. But we want to win as much as possible, of course. We lost the two first games, then we won two. I said it was easier to score north, but now we score south. It's not Nintendo World Cup, but it's punching. Yeah. Nintendo World Cup. Masterpiece. I can't wait until summer, man. I'm gonna play some Snicked quote, Justin. Fast det här är inte fotboll, vet du. Kortrasten. Det här är slalomboll, har vi kommit fram till. Av förklarliga skäl. Nej! Fy fan är den där. Damn you. Oh, vilken jävla räddning. Tjena Ragovit. Jag såg du spela Hades här om dagen, Ragovit. Har du maxat det redan? Jag tyckte du spelade något annat sen. Gud nej, lyckas bara med tre flick. Ja men då så. Nej, jag körde det spelet som fan. Emily tyckte det var väldigt kul att kolla på också, så då blev det att vi njöt av storyn och alla konversationer i spelet ihop och sådär. Till slut, alltså när man väl blir varm i kläderna i Hades, då börjar man ju klara av flyktförsök på löpande band. Ja, det är otroligt mycket dialog. Och det häftigaste med hela spelet är ju att det är ju utvecklingsteamet själva som har spelat in alla röster. De har inte tagit in röstskådespelare. Så det är ju sjukt. Sjukt. Alltså att de är så duktiga. Men samtidigt är det kanske därför det är så jävla bra röster. För att de känner sina egna karaktärer så bra, så att säga. Ja, det... Dialogen och röstskådespeleriet och gameplay. Ja, det är mästerverket det här spelet alltså. Kommer du ihåg att jag kollade på den när det var i Open Access? Jag tyckte det såg så jävla tråkigt ut. Och sen såg jag typ Twitter exploderade när det släpptes på Switchen. Så jag bara, okej, jag får prova det. Alla andra spelar det, varför ska inte jag spela det också? Oh, thanks Alexa. Bring in the party. Nej, varför tog han bollen för? Åh, nej, men det är ett fantastiskt spel. Har du inte någon favoritvapen än? Det känns som alla verkligen får sin personliga favorit. Tungsten. Nej! Nu maskar vi. Vi ska vinna med 1-0 i min plan. Right, så vi gör för lite mål egentligen. Skölden, när man får boonen så är den exploderar när man fångar den. Ja, jag har spelat ganska lite. Det är roligt dock att jag aldrig lyckas fly med den. Ja, jag har pilbågen som absolut största favorit. Retrobära, andra sidan, är ni klara? Jajamensan, fattas bara det här spelet, Retrobära. Har du spelat igenom med Retro Game Gauntlet? Och det vet jag, för det var då vi upptäckte att jag hade missat det här spelet. För jag tror, Retrobära, att när jag har spelat klart Mattias Hammer Soccer så har vi spelat igenom alla europeiska och USA-släppta fotbollsspel. Tror jag. Så jag gjorde lite research i din stream och såg att det var en
hel, vad heter det, säsong man skulle köra. Så jag vet att man kan förlora lite matcher då och då. Så vi klättrar där. Vi spelar... Jag vet inte vad de heter hela tiden, bara förstår Demund. Dortmund. För att Mattias själv spelar där. Flytt med handskarna, skjutvapnet och pil. Ja, jag gillar skjutvapnet väldigt mycket också. Tack för prenumerationen också, Retebära. Hur står det till? Hoppas allt är fint. Såklart. Sen vet jag inte om man tjänar på att hålla på och byta spelare här, men... Ja, det där låter jobbigt att det tar skada själv. Nu jävlar är Mattias utvilad. Nu kör vi. Han är trött och vi har en Frank som vill ta hans plats. Och de där två, han är bra. Ser du äpplet på sin grind? Ser du grodan utan bil? Är du snäll? Vem svarar där inne? Ja, den här blir aldrig gammal grus alltså. Tack. Tjena grus, tack för vitsen. Den svan där nere. Ja, den där är... Kan aldrig tröttna på den alltså. Så Weird Wolves skönsång där också. Nej! Han. Det är nu i början av matchen som vi har han... Heiko här. Åh nej, vart är våra försvarare? Julio, nu kör vi. Jävlar vad vi springer. Hur långt är ett mål? Nej, fan, jag var för långt. Det är ett... Ja. Kan det vara 2018 eller? Rent spontant. Jag tycker jag låter rätt. Ja, men precis. Precis det tror jag bara. Ja, just det. Så blir det också då ju att man kan inte riktigt tänka på den... Att de spelar... För Westbrook snackade förut om hur många matcher det var i tyska. Men det är klart, det är ju ett japanskt spel från början. Så det är klart att det är uppbyggt på deras struktur, ja. Och så har de bara lagt ett skin över som är Mattias Sammer. Så lustigt att det här bara kom då med... Alltså bara i Tyskland. Att de inte ansträngde sig att släppa det. Det var midsommarhelgen, ja. Han här, The Budo, han är inte snabb. Men ibland känns det nästan som att försvara... Där. Yeah. I noticed, Alexa. Oh, look at that! Ja, för jag såg att jag kollade in spelet på Mobile Games. Retrobära. Så jag såg ju att de japanska lagen har ju typ massa maskotar och grejer. Alltså så bredvid lagets namn så får du se typ, ja men en fan vet jag, pingvin eller en örn eller en mus eller som är lagmaskoten. Medan i det här står det ju verkligen bara lagnamnet. Så det var väl enklare att ta bort maskotarna än att försöka få in... maskatar som faktiskt stämde överens med lagen, så att säga. Tjena, Tiki! Nej, vet du. Gult kort. Försök inte fälla Mattias. Han är ju fan... He's the cover girl, så att säga. Åh, Heiko, du har gjort mål för! Nej, men vad fan, sparka inte på dem! Här kommer Budo. Budo är inget bra, alltså. Han kan också ha en svacka. 3 minuter kvar. Om ni ser de här minuterna tickar rätt snabbt alltså. Yeah. Forever and ever.
But the cherry on top, Alexa, is that it's fine to lose a couple of matches when it's the like season thingy and not a tournament. So, because it doesn't seem to have a password or like I don't think it has a continue system or something like that. It's just play all the games. Don't turn off the Game Boy for 10 hours, because then you can't beat it. Och nej, här har vi kalsonen Mikael, vet du. Jävlar vad han älskar kalsonen, den här snubben. Nej! Ja, målet tycker jag ser så mycket större ut. Till syd. Gulli att han gillar inte kalsonen. I meant the actual video games for Project Game Boy. Not the side. Oh! Sorry. Yeah, it could be around 31 games left. 31 matches to play. I don't know, are we supposed to be able to score from the elf meter? Seems impossible. Come on, grab it! Yes. So why? Yes, thank you. Jag tror spel. Ah, okej. Så om vi. Ja, men det är nice retrobära. Så om vi stänger av det så att säga, så kommer den ihåg. Den har batteriminne då. Jag bara antog att den inte hade det, eftersom att typ alla andra fotbollsspel vi någonsin har spelat har haft password. Och de enstaka som inte haft password har varit typ så här, vinn fyra matcher på raken så är det klart. Oh, nej. Okej. Okay. För det. De valen hade jag inte. Men å andra sidan så hade jag ju inte spelat någon match så att säga. Vilket är logiskt att det då kanske kommer fram ett tredje alternativ. När man har en sparfil helt enkelt. För det fanns ju bara typ starta spel och options. Men de måste ju nästan ha batteriminne eftersom att det tar forever att spela 30 plus matcher. Har du någon minne, retrobära, vilket Gameboy-spel som kan ha varit det bästa du har kört i Retro Game Gauntlet? Rent spontant sådär, utan att tänka för mycket på det. Nej. Jaha. För vi snackade Lucky Luke förut, retrobära. Och det vet jag att du körde på Retro Game Gauntlet också. Innan jag hade kört det. Jag får med Burk. Det blev att Burk spelade innan jag spelade också. För han blev så jävla sugen när han såg dig köra det. För Lucky Luke var nice. Ja, men precis. Och det är ju samma gäng som har gjort Smurfarna och Spiro. Alltså Spiro. Jävlar vad bra Spiro var på Gameboy. Jag kommer ihåg att jag gav den 9. Eller fick den 10 till slut? Kanske fick en 10. Jag skulle säga att Spiro är ett ännu bättre spel än Lucky Luke. Där vet du, en vinst till i kassen. Oh, nu leder vi ligan.
lika med Rostock och Elkusen. Difference, det är ju ja, hur många mer mål vi har gjort än ja, som vi har. Gigenta. Tor. Jag vet inte. Have you had the chance to pun half it to... No. I didn't know Lucky Luke existed on the CDI. Is it a great game? Seems like you've played it. Let me see now. Julian is supposed to be there. Marco. Yeah, he's gonna sit out this one. Michael is gonna sit out this one. Stefan is gonna sit out. Heiko, he's always on top. He's our superstar. And Frank. Ah, Frank, you can play. It's an interesting... How come? I've played Darkwing Duck on the TurboGrafx. It does require... Oh, right. I don't really know that much about the CDI, to be honest. Like, I know what system it is, and... Probably seen a couple of crazy games thanks to AVGN. But more than that... I don't think I've played a CDI. I played the Amiga CD32 pretty early on a store had it on a demo when it was out. Körde med Pokémon Red på Game Boy, mitt första Pokémon-spel någonsin, väldigt positivt. Ja, men kul att höra det ändå, Retrobera. Med tanke på hur jäkla mycket RPG du har kört, och man får ändå klassa Pokémon som ett RPG med typ 150 karaktärer. Och Pokémon 1, eller Pokémon 1, Pokémon Röd, generation 1, är ju ändå lite gammalt idag. Det har kommit mycket quality of life-ändringar i de nyare Pokémon. Så väldigt, väldigt kul att höra att du ändå tyckte om det, Retrobera. Så skulle du lyckas få ett Pokémon-spel på ett senare, typ, ja men, har du DS och så här i Retro Game Gauntlet nu? För där har de ju levererat upp rejält. Då är de ju väldigt långa då såklart också. Nej, för sig Pokémon Röd kan ju ta ganska lång tid att klara också. I och för sig. Tjena Pixels! What up? Nu ska vi se, nu är det mycket. Mycket jag ska läsa kappar. Ska se om Heiko kan göra mål. Pup! Det kunde han inte göra. It's also on par with simpler... Oh, cool! Very cool, Alexa. Gotta check it out, then. On one of those YouTube videos. Ja, alltså, idag, Pixels, när vi snackar Pokémon, så tycker jag personligen att Pokémon Crystal är det vassaste av dem. Och... det tror jag ändå är en väldigt stabil åsikt att skulle man spela något Pokémon idag och faktiskt få ett väldigt bra spel, så tror jag att Pokémon Crystal är ett av de bästa och matigaste. Sen är det klart att man kanske är sugen på att spela någon av 3DS-releaserna eller Switch-releaserna. Ja, men precis, X och Y är jättebra, framförallt om det var länge sedan man spelade Pokémon, eller för de kändes så lagom. Oh, jävlar. De kändes så lagom på något sätt. Jag och Emil hade jättekul med Pokémon X och Y. Såg ni att målvakten sprang ut när jag började snurra där framför honom? Kolla. Det där kan man nog fan utnyttja. Kanske. Jävlar. Ett mål! Ursäkta. Man har gjort nostalgin som hade man gav sig. Därför man lirar något nytt. Ja, nej, men Crystal är... Pixies of the North. Det är ju otroligt... Ja, matet är rätt ord alltså. Jag ska inte spoila för mycket. Men det finns att göra i det spelet alltså. Mer än vad man tror.
Det är ju minget som så gärna vill att vi ska köra ett Påskemon till. Ja, dålig koll på hur årets påskplaner ser ut. Tjena Rimfrosten. Man kan ju lura ut målvakten sådär genom att stå och snurra i... Kan äta målgården kanske? Eller är det hockey? This game will take us 10 hours for sure, Alexa. It's gonna take the week. For sure. Next game, Alexa, is Bust a Move. Have you played those on the Game Boy? Lira Red väldigt mycket som ungdom. Sen tog en Pokémon Break. Let's Go spel. Ja, precis. Let's Go är ju remake. Varför kallar du det ettan? Första. Love the entire series. Yeah. Yeah, because Bust a Move 2 is the next game to play. And I have Bust a Move 3 on the list as well. I know that Mo played it. Jaha, vad händer hemma hos Rimfrosten då? Hur står det till med allting? Var det du som hade kört det här SNES-spelet nu nyligen? Eller det här... Det heter något roligt. Mac... med stolpmusen. Oh, the arcade version is the best. I've tried it. I think I have that one complete in box. So I tried it. Det är full rulle, ja, men I'm not really sure how to score here. Oh, I tried to do something sneaky, but it didn't work out. Ingen snäs, just nu Portal. Ja, men då var det någon annan som hette. En Yoshi's Cookie. Yeah, Yoshi's Cookie was really cool. I remember we played that. And that's like the first time I've played it to beat it. Oh, no! Yeah, you can fool the goalkeeper. Dortmund Europa står ståplats för 25,000. Det kallas för gula vägen. Ja. Oh. 25,000. Men vad brukar den arena ha i ståplatser? Som referens. Han Heiko, han är ju spårlös försvunnen i andra halvlek. Det han varje gång. Nej, curling tror jag inte finns. Finns ens curling på typ Super Nintendo eller Mega Drive? Oj, fel knapp. Jag gillar den sparken. Bra på smålbenet. Kan man verkligen ta bollen med den? Hela arenan är 81,000. Ja, så en tredjedel ståplats. Nej. Där är han, Heiko. Nej, så fick han aldrig chansen att göra mål. Stackaren. Jag hade inte koll på klockan alls. Så, halva streamen klar och vi är 8 matcher in. Det innebär att vi bör vara 16 matcher in. Och så hade vi lite Gameboy-hyllan och grejer och så. Ja, men det här kan gå under 10 timmar, vet ni. Det här kan rulla på ganska bra.
Ska vi se här nu. Manuel ska in istället för... Där. Kolla, Heiko, han är på topp hela tiden. Så ska Julio sitta på bänken. Jag vet inte om det är för att de är pigga. Eller utvilade. För att de är extra snabba på plan. Eller om vissa spelare har vissa stats bara. Ja, men precis, Rimfrosten. Det här heter J-League Big Wave Soccer i US, i Japan. J-League Big Wave Soccer. Och sen av någon anledning så kom det bara till Tyskland. Som då Mattias Summer Soccer. Så det är en väldigt lustig historia kring spelet då, känns det nästan som. 96 var han ju typ världens bästa spelare. Berättade Whisper. Så de försökte väl cashgrabba där lite kanske. Känns det som. Eftersom det här spelet kom 97. Yeah, I think that game would be the most visually appealing game as well. Because every team has a mascot in their name, and I don't know if they've changed like the cutscenes and stuff like that. There were a pretty cool intro with the players running towards the camera and stuff like that. Oh, come on. Anders Limpar. Jaha. Budo, här har vi han. Han är fan sämst varje match. Nu ska han... Nej. Tänkte Budo skulle få göra mål, men han är för långsam. Ja, de delar bara ut gula kort hela tiden. Kolla, om vi skjuter direkt nu, då sitter den spelaren i vägen. Så då får han tag i bollen direkt. Vilket man kan nyttja om man är nära mål. Den där åker ut, va? Ja. Inte Carl Haynes. Han var inte rapp i benen. Kommer det då Manuel? Nej, fan. Varför tappar jag kontrollen över han där? Det är lite random. Klaus i mål. Vilken jävla vägg. Jag vet inte. Nu är Bodo här igen. Sämsta av de sämsta. Nej! Åh, Mattias Hammer. Här kommer han. Kungen. Han bara springer fram. Dribblar lite. Visar vem som är världens bästa fotbollsspelare. Huh! Nej, som jag stoppar. Heiko tar över. Klaus. Klaus, väggen, Klaus. Andy, nyförvärvet. Första gången han håller i matchen. Eller bollen i matchen. Nej, han slarvar bort det där också. Jag vet inte, Heiko där. Ja, nu jävlar. Nu är det action, nu vet man. Heiko har bollen och blir mål. Jajamän! Han har nog fan gjort mest mål för oss, alltså. Det är skönt, vi gör alltid mål uppåt i första halvlek. Så att man vet alltid att det är första halvlek när man springer uppåt. Ja, och hinner Heiko göra ett mål till, eller? Oh, jävlar. Klockan går fort. Ohohoho, vilken jävla. Fan, vad grym han är. Heiko, det är som han i Super Punch-Out. Heiko Kiero. Ohohoho.
44 sekunder. Här blir inget gjort. Det kan löva er. Okej. Okay. Marco. Ah, han får sparka iväg bollen. Heiko är där uppe. Ja, det är han, vet du. Kör vi. Ska det bli hattrick på han, eller? Tror vi det? Heiko hattrick. Boop, boop. Achievement unlocked. Go! Har du spelat de här Basta Move-spelen eller Rospiggen? Det är ju verkligen klassiska pusselspel. Basta Move 2 var ju nästa spel uppköat nu. Ja, nu har han lekt sig trött. Minnesvärd. Oh, jävlar, vi släppte in ett mål. Ja, men det är som sagt. NBA Live 96 är det sämsta av det sämsta. Och på andra sidan där står ju typ College Hoops, som, för vi har ju spelat NBA Jam, sen spelade vi NBA Jam Tournament Edition, och sen när vi spelade College Slam, som är NBA Jam med college basketen, men som kom senare, som utvecklades senare, det var bättre på alla sätt. Alltså publiken var mer levande, spelarna såg olika ut, det var inte samma karaktärs... Ja, men som här, alla spelade sig likadana ut. Så det var riktigt nice, College Hoops. Nintendo World Cup, fotbollsspelet, alltid bra. Hockeyspelen är ju inte jättebra, tyvärr. Men det är ju för att de typ är SNES-portningar. Så då förstår man att det inte blir bra. Track Meet var jättebra. Tänk dig Track and Field fast med stereotyper som fuskade. Så när man typ, när vi, eller vår karaktär kunde inte fuska. Det var en vanlig sportsnubbe. Men när vi skulle använda typ så här höjdhopp, eller vi hade höjdhopp någonting. Då mötte vi typ en sån här ormtjusare som typ klättrar upp på sin orm istället för att hoppa över med staven, och ja, det var av den kalibern när det kom till fusket i spelet. Det var någon, fan var det? Han som vi skulle ha heavyweight mot, vad heter det, alltså så här stång. Han var ju stor som ett jävla hus. En ny form av dopning, ja. Ja, det var jättebra. Och sen det var, jo, vad heter det? Summer Olympic Games. Det kan ju vara ett av de bästa Super Game Boy-spelen vi har spelat. För den tog ju musiken från Super Nintendo. Och den använde grafiken såg ut som Another World. Out of this world. Heter det i olika regioner. Så det var fantastiskt bra. Nu ska vi se Techbox. När jag googlar runt efter curling så snubblar jag in på en manik som heter GB Operator. Jajamensan. GB Operator är ju en Gameboy som du kopplar in via USB till datorn som spelar Gameboy-kassetter på datorn. Du kan ju backuppa dina spel, du kan backuppa dina sparfiler, du kan typ kolla om du har äkta eller icke-äkta spel. Och så tror jag det är lite mer funktioner i den. Random Seb, god kväll, välkommen, tack så jättemycket för prenumerationen. Hoppas allt är fint med Seb. Var det du som vann vinterfighten i helgen eller? Tyckte jag såg det där i någon finalmatch eller sådär. Och tjena Ivan! Välkommen Ivan! Hur går det med streamingen? Fan, du kopplar på lite här och då, här och var. Då och då.
kör lite när som helst. Vad ska man, jag förstår vad du menar, Rosbyggen. Alltså, det känns ju ändå klassiker på retrosystem. Streamingkungen. Tjena pansar, välkommen, god kväll. Där har vi efter 6-1 var med mig plötsligt. Gevonnen. Nu borde vi... Nej, fan, Rostock efter oss fortfarande. Nej, men Techbox, jag var nära på att köpa en Gibb Operator, men sen blev jag typ så här, vad ska jag använda den till? Alltså, ja, det är en skitcool och läcker pryl. Och jag förstår att det finns folk som har användning av den, men jag tror tyvärr inte jag har anledning att ha en Gibb Operator. Just det, Thumbleweed, ja. Ja, Sea of Thieves. Det är ett spel som jag alltid vill ha provat egentligen. Det ser... Eller framförallt hör man ju när folk snackar om det. Att det är typ så här, vi bara anfall ett annat skepp och hitta skatt och grejer. Så här, Låt coolt. Ja, men här blir det bra. Truppen. Brubum-bum-bum. Kanske var det smidigt att streama Gameboy-spel med. Ja, alltså jag... Så det... jag känner ju så här ändå, Techbox. Ja, precis. Jag har ju allt som behövs redan. I och med att jag spelar på ett original SNES och sånt där. Men det känns som, ska man streama via en GB Operator, då kan man lika gärna emulera. Tycker jag. Men det är ju... Inget sätt är fel. Det ska tydligen vara det. Ja, men precis, det är det jag har hört också, Ivan. Jag vet att podcasten spelat, de säger att det är riktigt bra nu för tiden. Det låg ute en operator på Tradera för någon vecka sedan. Techbox. Jag var nära på att klicka köp nu, alltså. Tror den låg på en 500-600 spänn eller sådär. Det var typ såhär, ska jag slå till nu när den är i Sverige så man inte behöver... importera den liksom. Tjena Peter, god kväll, välkommen. Haka på Sea of Thieves. Var det lördag eller när? Det här med fritiden, Ivan, du vet hur det är. Jag vet inte tusan om jag har tid. Men någon gång kanske. Lördag ska vi bortbjuda på middag, vet jag. Ja, du vet hur det är med fritiden. Och Manuel, vet du. Han kan göra mål. Jag vet att Manuel kan göra mål. Ett RGB-filter. Varför ska du ha RGB-filter i... Super Famicom? Ojo, nej fan det. Han tog den. Ja, de är schyssta goliga att Super Famicom-lådorna. De är jävligt snygga. Nej, fan, var jag så långt ifrån mål? Så du var närmare. Nu blir det typ greedy när jag försöker göra mål. Jag vill inte släppa bollen för tidigt. Jag vill... Ja, jag får göra mål. Zup. Oh, hej ho! Så målvakten har en sån här sumo-brottardräkt på, nu vet man, som man kan ha när man är på partyn. Här, typ som gladiatorerna, fast med sumo-brottardräkt. Kolla nu.
Jag skulle precis säga, jag tror det är omöjligt att göra mål därifrån. Men det är tydligen inte. Okej, lite till höger. Ska vi se om det där kommer funka flera gånger. Undrar om det är random vart målvakten står och behöver springa efter bollen. För vi har skjutit rakt på han innan bara. Heiko, här har vi han. Målgöran. Han gillar högerkanten. Han får springa till sin favoritsida här. Kör en liten loop-de-loop där. Så kör vi sådär. Nej, fan målvakten. Han var beredd på. Bodo, vet du. Brorsa till Bodo i vårt lag. Han har berättat hur man ska stoppa Heikos bollar. Men det gör ingenting. Heiko sätter den ändå. Heiko gjorde hat-trick i förra matchen. Ostoppbar. När han ger mål där i sin, vad heter det? School uniform. Och jävlar Manuel. Jävla stöld. Nej, jag missade bollen. Jag vet inte. Julio, han sparkar upp den. Nej, gjorde han inte. Han blir tacklad. Marco på försvar. Och vet du, Bodo, han passar bollen direkt. Han tänker inte hålla i den. Till och med hemma på liken buar när han har den bollen. Carl Heinz. Jävlar! Bra räddning av Bodo. Ja, här kommer. Nu är det brorsa mot brorsa. Kommer han komma ända fram så är det mål. Men Bodo lyckas inte. Han lämnar över bollen till Manuel istället. Som levererar. 3-0 till Dortmund. Kolla, de har det. Skoluniformer på sig ser ut som. Oh, jävlar. Carl Heinz. Slöpass. Bodo tar den. Bodo kommer aldrig göra mål. Han försöker, tappar den då. Hemmapubliken buar. Nu blir han glada igen. Heiko har bollen. Målet är garanterat. Jajamän. Det var ju indirekt assist från Bodo där. Ja, då kan vi börja pusta ut på den här matchen. Kolla här. Kör vi den här. Nej, fan. Åh, jävlar. Hur länge kan man hålla bollen där? Oh, men det var ju strax över minuten. Hej! Hej! Andy, vet du. Han tycker om att dribbla här ute på kanten. Här är han ensam. Och sen så sneddar han in så här, vet ni. Där är Andy special. Det är bara han i hela ligan som försöker göra mål på det här sättet. Oh, nej! Jävlar! Fan, hade vi skjutit där så hade jag kunnat göra mål. Jag trodde nästan det där kunde bli mål. Där har vi nog, den där ska vi experimentera med. Undrar om det kan vara bättre sätt att göra mål på. Det där var ganska intressant. Vi ska bara experimentera med den när vi faktiskt har ledningen.
Tony. Ge vonen. 10 matcher. Ja, Rostock där vet du. Bara 2 förluster på dem också. Hej, ska du ligga i stolen? Kom va. Hej. Där. Frank kan få ta över för Lars. Steffen kan ta över för Andy. Där har vi nej, det blir bra där. Det blir bra där. Då börjar vi med en Heiko special. Oh, jag sköt ju, vad hände? Blir det mål? Eller? Ja, nice. Jag tryckte på knappen flera gånger, men han fick aldrig iväg bollen. Jag vet inte om det var för motspelaren var så nära. Det är väl vädret. Ja, det kan det vara gulligt. Ah, det gick inte fan. Okej. Heiko special åt som pizza. Ja, det där. Majs, gravlax och kebabsås. Ja, det lät du. Skulle vi om vi springer längs den här linjen? Nej. Jag vill ju experimentera ändå med den här. Kolla, målvakten spelar. Där har vi det. Där har vi nog fan bästa målet i spelet. Ah. Bratwurst och surkål på pizza. Fast för många år sedan gjorde jag ju någon macka med surkål ganska ofta. En som man stekte. Ruben sandwich, ja. Den är ju amerikansk från början, kanske. Ja, men precis. Jo, men exakt. De skulle ha något amerikanskt tema på någon restaurang. Ja, men nu, jag tror det var Fagersta-restaurangen. Ja. Istället för calzone. Nej, inte istället för calzone, Freda. Nu svär du i kyrkan, Wesper. Man kan ju ha fler helger. Eller högtider. Hallå! Den här flygande målvakten får ta och ge sig. Heiko speciallördagen. Ja, det är den finaste. Bodo gör sitt andra mål. Det är helt otroligt. Två liter öl stod bingo, ja. Kan vi inte bara stå maskar uppe nu? Om vi gör det närmare målvakten så kanske de att vi får en vad heter den? Earthmeter. Låter som någonting gör ett JRPG. We gotta save the Earthmeter. Thank you.
Men vad fan, jävla målvakt. Solo slänger sig som målvakten här ute i vardagsrummet. Där vet du. Jag vill hitta... Kan vi inte bara stå så... Nej! Fan, jag trodde först att han inte skulle kunna ta bollen från oss där. Jag vill hitta ett ställe där vi kan stå och maska. Tror det finns det här spelet, eller? Där var målvakten. Åh, jävlar, vad hände? Vad hände? Okej. Okay. Sämst. Vad händer om vi försöker maska på egen planhalva då? Nej, de kommer ta bollen på samma sätt igen. Eller hur? Amerikansk fotboll. Ja, men då har vi kommit på två sätt att kanske göra mål på. Uppenbarligen funkar det ganska bra eftersom att vi vinner matcherna. Men det här var nice. Åh, kolla, han är inte med där ens. Ja, okej. Det känns som att målvakten måste se... Om målvakten inte är på skärmen, då är han typ inte med. Då står han i mitten. Men om man skjuter bollen, då tror jag att målvakten förstår vart bollen är och räddar den. Ja, det ser ut som ett Yoshi-ägg. Kolla, spelaren låg stilla. Ja, det är för fan ett Yoshi-ägg de springer runt med. Nej, så vi kan inte göra mål. Ja, speciellt inte om vi sparkar bollen i huvudet på vår medspelare. Så om vi bara skjuter så där, då är målvakten med. Stackars Yoshi. Mario springer runt med Yoshi ägg också, så det. Yoshi springer runt med Yoshi ägg i Super Mario eller Yoshi's Island. Ja, eller hur? Så fort motståndaren har bollen. Hej! Ja, försök inte, hon säger ju att ni leker. Försök inte komma och tjalla på henne. Du har fortfarande inte fattat att vi pratar med varandra, va? I detta spel kör Marius gråtröst, ja precis. Ja, men vi strattar den här diamanten. Vi springer i en diamant. Även kallad ruter. Kan vi ju... Nej, fan, Rostock vet du. Släpp oss inte. Han kommer möta dem nästa gång. Där vet du, Rostock. Det är ju derby nu för fan. Och jävla Julian får in i mål. Seriefinal, ja. Emme. Steffen. Får chilla.
ST. Manuel får chilla. Det är bra. Ingen aning om det där gör någonting. Vi kör klassiken här. Heiko tar ledningen. Nej! Det blev det sådär igen, att jag trycker på skottknappen men det händer ingenting. Men det är nog förmodligen för att motståndarna är så nära att det blir någon sorts... att de står i vägen på något konstigt sätt, jag vet inte. Aj, fan, jag trodde det var våra egna spelare. Skitsamma. Nej! Carl Heinz, vad gör du? Det är första gången vi får... Ja, jag trodde vi skulle få gult kort. Här har vi Mattias själv. Lagkapten. Coast to coast. Åh, jävla stolpe till målvakten. Ah, stå kvar där. Som ett berg. Jag tänker basket, Whisper. Carl Heinz, han är en jävel på den här. Han är en jävel på den här, vet du. Så är det. Ja. Extremt lite i gymnasiet så försökte jag mig på i lag. Men annars var det enda vi gjorde på somrarna. Körde streetbasket. Farsan körde en till basketkorgen när han drog till jobbet. Kom och hämtade när han var klar på jobbet. Så blev det att man spelade mot alla som kom och ville spela. Vi var ju massa som stod där och spelade. Men det kom ju mycket sommargäster och sådär som ville köra också. Det var busstiderna som pajade basketkarriären, den korta, på gymnasiet. Ah, nej, vi körde hela tiden, hela sommaren alltså. Det, Adidas hade ju så här streetballturneringar och grejer som vi lyckades vinna några gånger. Fick några Adidas-klocka och grejer. Ja, det där är en klassiker ju. Kynjundak! Jag vill minnas att jag ändå kunde spela basket. Nej, fan. Snipe. Skulle de inte göra en remake på den, Whisper? Jag får med det. Ja, nej. Vi har ju verkligen hittat målstratten här nu. Det känns som att AI är programmerad att stoppa de här snea bollarna som man alltid försöker. Så när man använder de här
rakt ner bollarna. Precis när de har lämnat hörnet på målet. Då är det fint. Ja, när man växte upp var det typ världens bästa film med Davidson. Men den kan mycket väl ha åldrats. Man bara hör han slidar in. Chef 0. Alltså, så såg det ut när vi spelade i alla fall. Goliath. Jag vill minnas att det var ganska jämna matcher i slutet på. Det här verkar ju svårighetsgraden inte uppa någonting. Men Nintendo World Cup så gjorde det minns jag. Är det powernap som gäller nu på tröskeln eller? Är det powernap som gäller på tröskeln? Frank! Lars! Aldrig sett han förr. Ja, jag hade mitt Larry Johnson linne, Westbrook. Jag slet ut det första, så det blev att jag fick köpa ett till. Första var Champion och den andra kan ha varit Adidas. Sen hade jag ett Magic Johnson och ett Rodman. Eller ja, de var kvar, Magic Johnson och Rodman också. Men Larry Johnson, det bodde jag i. Charlotte Hornets, Rookie of the Year. Han var ju till och med Urkel. Did I know that? Som... Kan han säga för grandma bara, eller? Hette han Grandma Johnson? Nej, grandma. Det var ju någon typ skoreklam. När sloganen i reklamen var att skorna var så bra att Larry Johnsons mormor till och med kunde spela basket. Och då står han utklädd som hans mormor. Och typ dunkar på folk. Mr. Basketball USA 87. Ja, fast det måste vara innan... Alltså, det måste vara college. Jag tror han draftades... 91. Vet du tusan. Ja, ah, fan vad jävla minnen då. Ah, fan, han spelade till och med i North Carolina, eller? Så sjukt att Kobe Bryant var draftad till Charlotte Hornets, för övrigt. Typ så här. På 14:e platsen eller någonting. Sen bara, vi byter bort han mot en Lakers-spelare. Men för Kobe's säsong, eller för Kobe's karriär så var det nog rätt val. Att lämna Charlotte ASAP. Alltså Larry Johnson-linnet köpte jag ju ändå på typ Intersport eller något liknande.
vad det nu fanns för... Det fanns ett team sportiga och sådär. Och vad det nu, återigen, vad det nu fanns mer. Så... Alltså han var ju ändå så stor att de svenska sportbutikerna hade Merkman. Även spelar NHL som är draftade långt ner. Ja, men precis. Ja, men det gäller ju nu också. Vet han... vad fan heter han? Denver Nuggets centern. Det heter Don... Jag tänker alltid på Luka, men han heter inte Luka, för det är Dallas. Vad heter han? Hi, Mo! Did you finish Jungle Strike? Han var ju fan på väg att bli MVP förra året. Denver Center. Just nu är jag helt... Alltså jag vet ju vad han heter. I landed maybe 2 seconds on the very last stage. Nice. Well, that's good enough. You don't need... That's very environmental... Good... environmental thinking of you. Eco-driving. But yeah, Jungle Strike was super fun. I think Desert Strike... is the better game when it comes to controlling the actual helicopter. I think I like Jungle Strike more. I don't remember what I wrote in my Google document. Urban Strike is fine as well. Like, the first stage in Urban Strike is horrible. Kind of like Jungle Strike. But it's the graphics. The graphics are just too much. They wanted too much. So it just... It makes your eyes bleed, kinda, when you watch it. You look at it. But, from... Whenever you beat the first stage... second stage and forward is a lot better. Easier on the eyes. So yeah, welcome to Mattias Sammer Soccer. We got 30 games of this going on. Playing an entire season. Good thing is that we can lose games. It doesn't end the game, so to say. Bad thing is that it takes forever. But we've learned to score in the game. Pretty consistent. So we're just here for the grind now. We're gonna beat it, I'm sure. Yeah, there's no like tournament or playoff or something here. It's only the Liga. The Bundesliga. But remember this slalom tactic. Don't pass the ball. It's better to just slalom. And yeah, we learned that a couple of games ago. Music is really cool though. This is a Japan exclusive game. Until they did this port here. J-League Big Wave Soccer. 1995, and in 97 they put the Mattias Sammer branding on it.
Hopp. Georg. What's next game mode, by the way? Now when Jungle Strike is done. Oj, nu ska vi se Davidson. Nu såg jag din kommentar. En kompis som spelar mycket basket att Phoenix Suns vinner. Även om spelaren gillar. Charles Barkley spelar i Suns. Kevin Johnson spelar i Suns. Kan vi ha stora? Fan, spelar Jason Kidd i Suns ett tag, eller? Och så har vi Steve Nash. Så det skulle kunna vara någon av dem. Pocahontas. Ja, Pocahontas is a cool game. It's a different game. And different isn't always good. But I know... Yeah, I had a fun time with Pocahontas. Speaking of the Strike series, I bought ASP Air Strike Patrol for SNES. Got the cartons of... Desert Fighter. It's like, you know, Tyrell or... Oh, and they changed it from planes to helicopters, huh. It's like Super Swiv for the SNES. In Europe it's called Super Swiv, Super Silkworm 4. But in USA, it's called Firepower 2000. The exact same game. Ooh. Another one bites the dust. Jo, men Charles Barkley var ju väldigt stor i Phoenix, Davidson. Och var det på 90-talet så borde det varit ett... Charles Barkley. Ja, jag hade fan ett Charles Barkley-linne från Houston Rockets förresten, Wesper. Det köpte jag på Intersport i Göteborg, det kommer jag ihåg. Ah, stackars Barkley, han fick aldrig vinna dock. Shaq tycker om att jävlas med honom där på när han sitter som kommentatorer. Stroganoff inmundigad. Nu har vi ostas under spelbelysning. Låt mig visa belysning. Ska se om vi kan få till ett ostmål här direkt. Ja, det där ser bra ut. Jag hade en teori först, men jag har fått en mycket bättre teori. Mest bara för att jag ville fördriva tid på planen när vi fick till en ledning. För vi hade någon sorts... Alltså slalomstratten är ju bäst. Vi slalomar bort de här så här. Sen springer man ut på kanten. Man får syn på målet. Och sen så bara rakt in skarpt. Målvakten springer dit och så gör man målet. Så. Och man kan komma från bägge hållen. Kommer man för nära målet så kommer målvakten springa ut och sno bollen från dig. Så du ska verkligen typ sikta på hörnet hela tiden. Så tack vare slalomstratten så kommer vi förbi försvaret. Det var faktiskt Budo i laget som kom på det där målet. Så det där är Budo-målet. Man kommer så här, zigzackar bort den lite. Och så fort målvakten har lämnat hörnet här så skjuter man. Budo var så jävla dålig, han kunde aldrig göra mål. Så då försökte jag hitta... Någon kul grej att göra. Dribblar upp motståndarna på läktaren. Ja, lite så alltså. Ja, nej, så sen vi började göra mål har vi vunnit varje match. Vi har släppt in ett mål. Sen vi började göra mål. Så på 8-9 matcher nu har vi typ släppt in ett mål. Men i den första matchen lyckades vi sätta en utespelare som målvakt också. Såg Jonsson. Så det var nog tur att Jonsson såg det. Annars hade vi nog spelat med utespelare fortfarande som målvakter. För det hade jag ingen koll på.
Frank. Nej, jävla Frank. Tjacka. Knackburst. Ska han göra ett mål här eller? Nej. Marco. Marco styr den här. Styr den här skutan. Aj. Det skulle han aldrig ha gjort. Kommer Heiko. Han är våran stjärnspelare. Men Heiko, han har upptäckt att Bodo får lite väl mycket cred för sina mål. Sina Bodo-mål. Så han är typ så här, varför ska jag göra flashiga mål om Bodo kan göra mål på det här sättet? Då gör jag som Bodo. I slutändan så kommer folk läsa om de här målen på Wikipedia som Heiko gjorde. Det spelar ingen roll att de är snygga eller att det var Bodo-mål. Nu får ni lugna er. Mattias, vad gör du så här långt bak, Mattias? Karl Heinz, ja men han är mycket på planen också. Karl Heinz, han försöker göra ett nytt mål. Han typ så här, om Bodo kan få ett mål uppdöpt efter sig, då ska minsann jag försöka också. Karl Heinz, han har sin... Han ska sno spotlighten här snart. Han bestämt sig för. Men Heiko, han fortsätter jävla, Heiko missar. Inte bra. Pinsamt, Heiko. Backarna slåss. Ordning och reda. Karl Heinz slarvar bort bollen. Det vet du. Karl Heinz, han har fått för... Nej, fan, så tog han i vägen. Karl Heinz har fått för sig att man kan göra mål därifrån. Inzaghi mål står vänta på en retur. Så man kan peta in upp ett mål. Ja, precis. Det ligger lite var i rätt plats på rätt tillfälle, ja. Helt klart. Samer, han säger, ni får sköta det här. Jag tjänar så mycket pengar så jag behöver inte bry mig längre. Jag hänger här bakom målvakten och spelar Hearthstone på telefonen. Julian i mål. Ingen behövde oroa ens. Aj då. Det har jag inte räknat med. Karl Heinz har ju en idé här om hur han ska göra mål. Och Lasha, vet du. Han var för långsam. Mm. Sjukt ensam boll där. Vilket lag spelar utan matchtröjor i Bundesliga? Ja, det vet jag inte. Jävla stolp ut. Stuttgart. Kom du på den nu, eller? Åh,
Ohejo. Ja, men Lars, du är så jävla dålig. Det är helt sjukt. Ja, Lars ska ge sig på Karl-Heinz målet. Men han blir stoppad. Han är för dålig. Karl-Heinz har ju bara en teori om att det där målet ska funka. Han har ju egentligen inget underlag för det. Mer än att han vill sätta sitt namn på kartan. Men Heiko försöker! Karl-Heinz målet! Han fick inte ens försöka. Heiko snodde det spotlight. Jo, men de... Alla vill ju bli den nästa Mattias Sammer. Tjena, Babaloffe. Och jävlar, Karl-Heinz målet. Han hade ju bara en teori om att det där skulle funka. Ser han var en one-off den där, eller? Fan, Rostock, vet du. Han ligger en förlust efter oss hela tiden. Det var förlusten mot oss. Den måste svida, va? Så jag ska byta ut när han spelar inför nästa match här. Åh, Julian och fan våra mål. Kolla våra förslappade målvakter. De har inte behövt rädda ett skott på typ 5 matcher. Och de är helt slut. Fy fan, det är inte lätt att ligga på topp alltså. Stackars dem. Ja, Heiko får vila. Det här är som gjort för att bli förlust. Oj, nu backar jag. Det var ju menlöst. Heiko, han lutar sig tillbaka nu efter den där Heinz-målet. Tjena Linus, välkommen. Kan vi ha hittat ett tredje sätt att göra mål på, tack vare Karl-Heinz? Ja, men det går framåt. Det går framåt, Viktors bror. Vi har lärt oss att osta spelet. Och det var ingen Heiko på den där sidan. Jösses! Alla tror ju att det är Mattias Sammer. Oh, vad det stolpe! Ägda blev vi! Och herregud, så fort Heiko sätter sig på bänken så där fort har AI:n aldrig gjort mål på sina. All right. Tagning 2. Det är manuell på sidan här. Okej. Okay. Första gången vi ligger i underläge på typ 5 matcher. Och så får vi ett gult kort på oss. Och nej. Vad står det? Mannschaft, nu form i den. Ska vi byta spelare eller ska vi byta formation? Någonting av det står det. Tjena Jonas. Välkommen. Ny formation. Varför skulle vi byta formation för? Nej, vi tar 9. Det var ändå gult kort. Alltså rött kort, då blir vi väl av med en utespelare, va? Jävlar. Okej, okay. Alltså det känns som att AI har levlat upp. Jag vet inte, det kan vara tillfälligt också. Det känns som att de båda är snabbare och aggressivare. Kolla! Chanslösa! Åh, herregud, vad händer? Change team players. Thanks, Mule. All right. Yeah, so we need to actually score a goal here. Oh, god damn it. Well, we need to score 3 goals, to be honest. There we go. No. Like we're almost halfway through the season. I wonder if they kicked up the difficulty a notch. Or set up a new formation. Well, this match is over. From Shaolin Soccer.
we can still do this, but that drama queen. Yeah, now our goalkeepers, but yeah, oh my god, yeah, it's over. We might as well just lose this one. Jesus, I'm gonna try and win it, of course. But this is silly. Can we... Let's take Heiko back. He's like our star player. Yeah, he's tired. Can we do the Karl Heinz goal? No. It was a lucky shot last game for sure. Fyra mål på sig plötsligt. Men skjuta! Ja, där. Sådär. Ska det bli årets comeback, eller? Frank, vad gör du? Där vet du. Jävlar, 2-4. Vad gör han för något? Ja. Han skulle passa bra i den här dramaskåden. Va? Var fan kom målvakten ifrån? Han bara teleporterar sig till bollen helt plötsligt. Oh, pass. Nej, fan. Varför fick inte han bollen för? Nej. Oh, jävla skjut då! Nej! Fan, jag förstod inte att jag fick bollen. Nej! Fuck. Nej! Fan, jag slår bort bollen hela tiden. Vad händer? Ja, men ofta. Ja, det går absolut att göra två mål till. Med lite flax. Känns som alla våra spelare är så trötta bara. Sen får man turen att det inte är den här
kluster med spelare här när man ska komma och göra mål precis. Där vet du, så har vi den. Då dribblar vi bort hand och så gör vi mål! Nej! Åh, va? Passa för, jag fick panik. Ah, nu känns det tungt att hinna göra två mål alltså. Nej. Oh nej. Ja, vad är det? Tredje förlusten den här säsongen. Det är bara att spela bättre nästa match. Need more turtles. Där är låren. Hur gick det för våra Rostock då? Ah, de förlorade också. Två matcher. Va? Torsk. Ja, men det är bra. De behövde ett uppvaknande, spelarna. De har varit lite väl. Se bara målvakterna. De var helt oinspirerade bägge två. Kolla nu. Julian och Stefan. De vet inte. Va? Han fick ett gult kort på sig. Hur länge kommer det ligga släpandes? VT. Det förstår jag inte riktigt. Har vi någon som är... Har vi någon ST... Nej, de är pigga bägge två. Det måste ju ha med det gula kortet att göra. Ja, nu kör vi. Heiko på högerkanten. Nu är det business as huge. Heiko, han visar direkt. Så här går det när ni har mig. I start 11 blir det va? Ja, de är målsugna här direkt alltså. Stoppa dem. Det är ändå helt sjukt att de gjorde 4 mål förra matchen. Vad gjorde han? Han bara, nej men fuck it. Ja, det blev ju mål efter det, så det var uppenbarligen ett bra. Men det känns som det har blivit lite vassare motstånd nu alltså. Det kanske trappas upp. Allt eftersom säsongen fortgår. Så de här två första förlusterna vi fick, de kommer att hånta oss för alltid. Men det löser Heiko. Sådär, nej, det är vi inte alls tydligen. Jävlar vad seg han var.
Det var så kul att spela något för mig själv. Jag börjar på ett helt ny sparfil också, eller? Yes! Ja, men det förstår jag. Hansolo! Hansolo! Hej! Hej! Ja, ah, just det. Oh, men det är som... Du och jag har ju nästan gjort liknande senaste tiden. Jag har bara suttit med Battlegrounds på telefonen. Och nu när jag spelar Mario Rabbids på Switchen så är det precis som du säger. Det är så skönt att bara göra något för sig själv. Ser du grodan? Mer svan till folket. Läm svan där inne! Det är svanen, tack grus. Fint att ha det där alertet här. Rött kort! Så går det! Jävla pajas. Svanen nere på planen. Nej, vi åkte inte ut. Det var motståndarna som tacklade. Hej! Jaså? Du kan ju inte gubbstöna redan, Hans Olo. Du för fan, och jag blir 7 månader gammal. Du kan inte gubbstöna då. Min katt kollar upp vem den ropar på. Belysning disappointment. Nice. Kolla, jag bara sitter och läser i chatten så lyckas... Motståndarna får gula kort till höger och vänster. Impressive, most impressive. Spelet rollar, ja. Ja, den där 4-2-förlusten var spännande. Tydligen. Avada Kedavra. Jaha. Den där var... Ron. Det var. Leviosa. Och grusor, för fan. Blir du chattraket för det där också? Jävla bra den där, den profilbilden är riktigt bra. Dragon Slayer gruset. Det är Death-spellen som grus skriver. Visst, ah, okej, okay, ja. Ah. Han vet att klockan börjar närma sig 9. Och vad händer när klockan är 9? Jo, då är det kvällstugg för lille man. Ja, ja, han väcker oss. Strax innan 5 varje morgon. Det är omöjligt att försova sig, så det är bra. Du har rätt med Dragons, det är jag.
Var det när du spelade Super Nintendo-spelet, va, Grus? Som den föddes. Det är alltid lite för matigt för att säga, ja, exakt. Har man en tid man måste gå upp och ge katten mat så glömmer man aldrig. Nej, precis. Har man bra inbyggd klocka. Intressant att klockan står still när målvakten fångar bollen i luften och sen så fortsätter klockan att rulla efteråt. Det är helt ologiskt. Ja, han plockar väl fram kvällssnackset själv. Vattenbanorna minns jag också. Om man undrar hur man ska sortera in detta spelhyllan så kan man ha det tillsammans med Summer Games. Summer Soccer och Summer Games. Vad har vi här nu då? Carl Heinz vet du. Han är tillbaka. God jul Kellogg's. Ja, varför inte? Det är så fint som det döga är torrt. Nej, fan, det är ju januari fortfarande. Ah, tjena Maxterion. Tack för prenumerationen. Hoppas det är fint. Vi är på dag 17 här, vet du. Spelar dag 17. Match 17. Ha kvar, nah, det är lika bra, vet du. Åh, jävlar, förvånad random Seb. Blev Westbury när Festivus kom förra gången. Oj, oj. Ja, men tjena Kelle också. Jo, men det går framåt, vet du. Vi travade lite i början av spelet, men sen kom vi på hur man skulle dribbla bort motståndarna och göra mål. Mestadels. Det är inte flawless. Men, ja, kolla. Ibland så vill de man inte. Ja, men det går framåt. Det är typ 30 plus matcher vi ska köra. Och det här är match 17. Så det betyder ju att vi typ kom halvvägs idag. Så det betyder att vi potentiellt kan bli klara imorgon. Det är ganska bra. Så har ni sett spelet idag så... Oh, den där är inte jätteuppdaterad tror jag, Kellogg's. Det finns ju några nya om du kollar i Twitch-profilen. Grusoves på 54 bits. Jag vet att jag nästan bara... Jag får komma ihåg och... Vänta, jag ska klicka på den där. Ja, det saknas några där alltså. Aha! Sen svanen är det! Har vi hittat Maxterion på en tisdag kväll som denna då? Oj, men vad hände? Fan, jag fick en utskott. Ibland trycker jag bara en gång på A-knappen och då... Kommer inte alltid skottet ut, och jag tror att det är för att det är andra spelare i närheten, att det blir någon sorts... Ja, de är för nära så jag får inte skjuta. Yes! Oh, jävlar, där hade vi fan upp ett mål, varför sköt jag inte för? Målvakten var ju tillbaka till sin position. Skit i samma. Vi leder för stunden. Nej, jag trodde jag skulle ta tillbaka den. Carl Heinz, här kommer han. Han hade sin målidé som Heinz. Nej, Heiko. Heiko, så tog jag.
bra när de passar så där konstigt, för det har de gjort mål på förr. Oh, nej, Lars, han är inte bra. Lars är på. Kolla här. Nej, jag tryckte på. Lars tryckte på fel knapp. Det var inte jag. Fan här. Dortmund. Nej, jag tänkte inte på. Jag glömmer alltid bort att kolla. Ass! Ja, exakt Kellogg's. Min sagt. Exemplariskt användande av den här. Men tack för idag, DMG. Vi fortsätter harva Mattias Sammer. Socker imorgon, vet du. Tack för att du kikade förbi. Tjena, Lurk Greenery. Hoppas allt fint. Qatar, ja. Ja. Något på spåret. Det känns som slalom, eller... Undrar om jag... Ja, jag tror jag har... Jag tror jag gör slöare slalomtryckningar. Ja, det är nog därför de tar bollen från mig. Jag har blivit för bekväm i spelet. Så jag har liksom, istället för att zigzacka frenetiskt, så har jag zigzackat lite lugnt, och då tar de tillbaka bollen. Det är nog det som har hänt. Jag vet inte, där fick jag inte tillbaka. Där vet du. Den såg vi. På långt håll. Yes, vi kommer spela klart den här matchen, sen är vi nöjda för idag. Vi är... Vart är vi? Ja, men det är halvtid är klar här, så det är någon minut jag får kolla. Så får vi se om vi kan knyta ihop säcken på det här imorgon då. Det går framåt, Empress. Vi har lärt oss att göra mål 8 gånger av 10 kanske, 7 gånger av 10 när vi springer mot mål. Vi har lärt oss att dribbla bort motståndarna. Vi har förlorat totalt 3 matcher och vunnit 14. Så vi leder tabellen. Helt plötsligt så gjorde motståndarna, alltså en match för några matcher sedan, så gjorde de 4 mål i första halvlek. Jag kunde inte stoppa dem. Jag vet inte tusen vad som hände. Jag vet inte om det är ett lag som är överlägset, eller om jag bara dålig. Så vi borde vara halvklara. Kanske till och med strax över halvklara. Om jag har gjort min research rätt på detta. Just det här spelet visste jag inte ifall det fanns ett turneringsläge eller liknande. Så därför så då blir det att man kollar upp när man är osäker på målet, så att säga. Och Retroberra kör igenom alla, eller hela ligan, hela säsongen. Men där har vi det, va. Dagens sista match. Så får vi vara nöjda för idag. Vi leder ligan, ja. Står 14 vinster, 3 förluster. Rostock jagar oss.
Ja, men det här är ett bra fotbollsspel. Det blir ju så att man letar ju ändå efter ett sätt att göra stabilt mål på. Och när man väl har hittat det spelet så blir det ju lite monotont. Men hellre det än ett smått omöjligt spel. När det kommer till sport. Vilket är det längsta sportspelet jag har spelat? Ska vi se här. Sport i Jonssons Google-dokument. Vad har vi där? 8 timmar. NBA Jam Tournament Edition. Ja, Riddick Bowe Boxing såklart. 14 timmar. Men det var ändå, alltså... Så jag vet att, jag ser ju här att vi satt en femma på det. Jag vet att Riddick Bowe Boxing inte var ett rättvist spel. Men alltså när jag tänker tillbaka på det så var det ju rätt underhållande ändå, vill jag minnas. Längsta fotbollsspelet. 4-23. International, FIFA International Soccer. Ja. Längsta basketen, 8 timmar. Längsta wrestlingen, 1.07. Ishockey, 1.5 timme. Friidrott, 1.5 timme. Golf, 5.5 timme. Boxning, 14 timmar. Gick snabbt uppåt där alltså. Men vad hade vi spelat här nu? 2 timmar, 50 minuter och 20 sekunder. 17 matcher. Ja, men det känns som vi kommer ligga bra till imorgon. Kortaste måste vara schackspelet. Ja, precis. Den står inte med som sport, nej. Schackspelet är ju topp kortast. Kortast är ju Leo Legend, men det är ju också... Leo Legend är ju... Var ju homebrew-spelet av Green Boy. Sen har vi Chess Master på 5.56. Ninja Spirit 7.53. Shaq Fu Blind 8.02. Mortal Kombat 3 Blind 10 minuter. Ja, det är bra. King of the Zoo 11 minuter. Blind. Precis, straffspelet, ja. Det gick bra. Hur som helst, tack för kväll allihopa. Vi fortsätter imorgon som sagt. Inga konstigheter. Tack för kvällbelysning. Bra för att vara Gameboy. Eller hur, Rospiggen? Det är vi alla överens om. Tack för ikväll, Emily. Grus, tack för ikväll. En får tacka för ikväll, skriver Rospiggen. Ja, har det gott, Davidson. Tack för ikväll, tack för ikväll. Weird Wolf, Storfmus FC ligger på 15 plats. De syns inte i tabellen. Ja, det är sant, det är sant. Rimfrosten. Kassettband, tack för ikväll. Bayern på 14 plats. Var de dåliga? Ja, det är ingen som vet. Tack för idag, Goliath, Rimfrosten, Empress, tack för idag, tack för streamen, Ragovit, Pia, later party. Ja, så är det. Tack så jättemycket för prenumerationen, Pia. Vi ska precis runda av här. Vi har spelat 17 matcher med Mattias Sammer Soccer. Så förhoppningsvis går vi i mål i det här imorgon, så länge det inte är något konstigt med typ 30 matcher slutspel eller någonting, men det tror jag inte. Tack för ikväll, Goliath, Wesper och Pi som kom in här på slutsekunden. Och vi ses imorgon! Trevlig tisdag kväll. Ha en bra onsdag imorgon, så syns vi! Tack för idag, tack också.